A rogue nation trained to do what we do. An anti-IMF. Ready or not, here I come. They're coming after us with everything they've got. You ready? Mission Impossible Rogue Nation är ju den femte filmen i den här serien om Ethan Hunt och hans gäng. Rebecca Ferguson är med, Tom Cruise är med och du är också med. Berätta lite om rollen. Vem är det du spelar? Det får jag inte avslöja så mycket, tror jag. Faktiskt. Jag vågar inte säga vad det är. Du har ju sett lite, sa du, i en scen. Och det är ju ute i en trailer. Så att man kan väl fatta så mycket att jag kanske tillhör motståndarsidan. Liksom. Och vad han är, tror jag inte jag vågar säga. Rogue Nation, trained to do what we do. Hur var det att spela mot Tom Cruise? Det var kul, därför att han är... Alltså, det blir så absurt också. Han är ju så sjukt känd. Alltså, jag är ingen starstruck person eftersom jag själv står för någon offentlighet. Men det är ändå så där... Ja, du står och jobbar med Tom Cruise. Alltså, han finns ju egentligen inte. Han är ju Tom Cruise, va? Oh my God! Men sen när man väl bara jobbar så är det ju precis som med vem som helst. Men han är jävligt proffsig. Han är superengagerad. Han är dessutom producent. Han har ju väldigt mycket att säga till honom. Och de var jävligt bejakande, både han och regissören. Fantastic, fantastic. Sådär, va? Sen är det ju... Det är en absurd maskin. Det är ju som att vara på Disneyland. Liksom. Det är ju helt galet. För det är sådana resurser som finns. Och det här kom precis i skarven med Johan Falk också. Så att jag fick direkt, alltså i princip, jag hade till och med några dagar kvar i Falk. Så jag åkte till Mission och gjorde det. Så att jag kan inte förändra någonting. Jag ser ut på samma sätt som Seth Rydell. Vilket jag tyckte var tråkigt. Det hade kunnat räcka med raka av skägget liksom. Men det fanns ingen möjlighet till det. Så att jag åkte direkt från Falk till det här jättejobbet liksom. Sen är det upp till mig och förhoppningsvis andra att jag får göra andra roller också. Som inte bara är farliga liksom, killar med snaggat hår. Sen kommer det säkert bli folk i publiken. Vi ser att Rydell, han knäcker extra oss. Vad vet jag? Whoa, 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 whoa. Are you okay to drive? A minute ago you were dead. What are you talking about? This is not gonna end well.